Jaha, är ni fulla? Jag tar det väldigt lugnt med alkohol, det gör jag, för att jag är byggd som en liten, liten skolflicka. Men det finns ju en värre känsla än om man råkar dricka för mycket någon kväll och vaknar upp morgonen efter och känner att man kanske inte riktigt minns allt man har gjort. För att det är en sån hemsk känsla, för att precis när du vaknar, då kan man ändå tro att man har klarat sig rätt bra. Nej, men vet man vaknar så... Ja, gud, fest igår. Oj, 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 jag blev rätt full. Men jag tyckte jag klarade mig rätt bra ändå. Det var trevligt och jag snackade och det var god stämning. Och så. Sen efterhand som dagen går så kan man få lite så här korta diabilder i huvudet. Så där. Men, medan man står och diskar och så kan man... Vad sa jag för något? Så, hade jag en lampskärm på huvudet? Herregud, vad... Men om det händer, då finns det en kille som jag brukar tänka på för att trösta mig. Och, kan ni komma ihåg den där danske fotbollssupportern, eller hur? Jag vet, han som sprang ut EM-kvalet, Sverige mötte Danmark, det stod 3 lika. Han kutade ut på planen och smällde till domaren. Gjorde så att domaren avbröt matchen. Danmark förlorade. Han förstörde ett helt land, kan man säga, att han gjorde. För det var ju en helt vanlig kille. Du vet, han bor i en villa med fru och 2 barn. Och alla hans kompisar sa att nej, han har aldrig gjort något liknande. Men han hade druckit 15 till 20 öl. Eller som det heter i Danmark, lunch. Och lite kokobäng i huvudet. Och han kommer inte ihåg den här händelsen själv. Kan ni fatta att vakna den morgonen? Ja, fotboll igår. Jag blev rätt full där, men jag tyckte jag klarade mig rätt bra innan den då. Det gjorde jag. Undrar om matchen slutade. Var jag ute på planen? Vad är det? Stackars jävel, hoppas ingen märkte det, för att det hade... Du vet, 10 000 människor på läktarna, miljoner människor i tv-publiken. Du vet, alla hans familj måste ha suttit och tittat på tv. Och så, är inte det Preben? Titta! Danmarks största tidning, Extrabladet. Hela deras löpsedel dagen efter, det var en enda stor bild på honom. Så stod det med sådana stora krigsrubriker, stod det: vem är den idiot? Vem är idioten? Sparar man en sån tidning, eller hur? Jag menar, det är inte ofta du är på löpsedlarna. Alltså, det är ett minne för livet, verkligen, som du kan ta fram en dag och visa för barnbarnen. Och säga, jo, du förstår att farfar var i tidningen en gång, titta. Och stackars jävel, han hade en helt vanligt jobb. Han jobbar som informationsansvarig på ett företag. Och det här hände på en lördag. Tänk bara det, komma tillbaka till jobbet på måndag morgon. Möta folk i korridoren. God morgon, morgon. God morgon. Han står vid kaffeautomaten. Ingen vågar riktigt ta upp det. Sådär. Har vi mjölk eller hur är det? Till slut är det någon som tar mod till sig. Jag hörde att du var på fotboll i helgen. Ja, det var jag. Spännande match. 3 lika stod det. Och jag håller ju på Danmark, så att synd att de förlorade där. Lite mitt fel, ska jag vara ärlig och säga. För att jag sprang ut på planen.